Hej, här kommer B-uppgiften för 2273. Det här är faktiskt inte B-uppgiften som finns i boken, men det är en uppgift som är väldigt lik. Här ska vi lösa ekvationen som är 2 gånger x plus 1 i kvadrat ska vara lika med 2 gånger 2x minus 4 i kvadrat plus 18 gånger 2. Och det första jag kommer göra i den här uppgiften är att dela alltihopa. Jag tar en gult här också. Dela alltihopa med 2 här i den här ekvationen, höger och vänster led. För att göra det lite lättare för oss att jobba med den här. Så, och då har vi en uppgift här som vi kan jobba vidare med. Okej, den här ekvationen. När jag ser en sån här ekvation med 2 stycken kvadrater och grejer så börjar jag tänka, det kanske finns något smart sätt att lösa den här. Så man slipper utveckla det här till en lång Andreas-ekvation. Det kanske finns någon genväg. Men jag har inte hittat någon sån genväg och det kan vara lika bra att göra det här den långa vägen. Vi ska se vad det här blir om vi tar vänsterledet och utvecklar det. X plus 1 i kvadrat. Om jag ringer dig 2:30 på natten och frågar vad a plus b i kvadrat så ska du veta vad det är. Det är nämligen a kvadrat plus b kvadrat plus 2ab. Och i det här fallet då så får vi x i kvadrat plus, och nu tar jag lite annan ordning, dubbla produkten. 2 gånger 1 gånger x, och den här ettan är inte så intressant om du multiplicerar. Så 2x plus 1 i kvadrat, råkar det vara, men 1 i kvadrat blir 1 fortfarande. Ska vara lika med 2x minus 4 i kvadrat, och den ska du också kunna om jag väcker dig 2:30 på natten. Första termen i kvadrat, det är 4x kvadrat. Som då är samma sak som, kan vi ta redigera här, 2x i kvadrat, right? Plus 2 gånger dubbla produkterna. I det här fallet blir minus för jag har en negativ term här. 2 gånger 2x gånger 4. Det är alltså 2 gånger minus 4, det är minus 8. Så tar vi dubbla det så jag har minus 16x. Minus 16x. Och det här är alltså, vad då? 2x gånger minus 4. Och sen så ska vi ha allt det här gånger 2 också. 2 gånger det här. Plus sista termen i kvadrat. Minus 4 i kvadrat är plus 16. Och sen ska vi ha plus 18 i slutet också här, för så står det i vår ekvation. Och vad innebär det här då om vi tar och skriver om det här på något trevligt och fint sätt? Kör en ekvivalenspil här igen. Det betyder att vi kan gå fram och tillbaka mellan den ekvationen som står här och den jag kommer skriva här utan några problem. Vi kan ju spara alla x kvadrat på höger sida, för där har vi mest x kvadrat just nu. Då tänker jag sätta en nolla på vänster sidan. 0 lika med 4 x kvadrat, där har vi en x kvadrat, så vi har 3 x kvadrat totalt, eller kvar här. Minus 16 x, och här har vi 2 x. Då kommer vi ha minus 18x. Minus 18x. Plus 1 har vi här borta. Där har vi plus 16 och plus 18. De tillsammans är 34. Jag skulle säga att det här blir plus 33 då. Okej. Och här har vi då trollat om det här till en andregradsekvation. Som ser relativt enkel ut. En fullständig andregradsekvation. Men vi tar och skriver om den en gång till. Så att vi har det här polynomet på vänster sida, och dessutom så trollar vi bort den här faktor 3. Så jag kommer dela den här med 3. Jag kommer dela den här med 3. Och jag kommer dela den här med 3. Och gör jag någonting med högerled, nu har jag delat hela högerledet med 3 eller multiplicerat med en tredjedel, så måste jag multiplicera vänsterledet med en tredjedel också. Men det blir fortfarande 0, och det är ganska skönt. Nu ska vi se. Vi får x kvadrat minus 6x plus 11 är lika med 0. Och det här känner du till, jag har sett förut. Plockar vi fram vår andragradsformel, PQ-formen. Jag gillar att göra kvadratkomplettering istället, men jag ska inte göra det onödigt krångligt just nu. Och egentligen, jag tror jag gjorde fel i förra uppgiften. Det som jag borde ha gjort är nog en omvänd implikation. Om det här är sant så kan vi gissa att x ska vara lika med minus
halva den här koefficienten. Den här koefficienten är intressant. Minus 6. Så vi har minus hälften av minus 6. Plus minus roten ur. Samma sak. Det här blir 3 plus 3. 3 i kvadrat. Minus den här andra termen. Det är mycket minus när man använder PQ-formen. Sånt är livet. Och det här blir då minus minus blir plus här. Om vi tar bort någonting negativt. Och det här blir 3. Så vi har 3 plus minus roten ur 9 minus 11. Det är minus 2. Och om det här är sant, om x är lika med det här, så kommer det här också vara sant. Att x kvadrat minus 6 och x plus 11 är lika med 0. Så den här implikationen borde gå bakåt, inte framåt. Men det här går ju inte. Går inte. Rot nu någonting negativt. Går inte. Eller snarare, det är inte meningsfullt skulle matematiker säga. Däremot så kan vi istället plocka in det här imaginära, den imaginära enheten i som jag har sett förut. Så vi skriver om det här istället till att x är lika med 3 plus minus roten ur 2 gånger i. Vilket då i sin tur ger att x1 är lika med 3 plus roten ur 2 i. Och här ska vi se till att det här i verkligen hamnar utanför rottecknet. Roten i går väl att räkna ut någon gång. Men det är ingenting vi vill syssla med nu. X2 är samma sak fast minus här istället. 3 minus roten ur 2 gånger i. Och nu vill jag inte se någon som slår roten ur 2 på sin miniräknare. Vi skriver 0,71 någonting vad det blir. Det är bara dumhet. Roten ur 2 är roten ur 2, ingenting annat. Och det var det. Kan vi ta rama in det här så att vi har någonting att sätta upp på väggen sen när vi blir gamla. Nu missade jag. Jag skulle ha en skift här så jag får en fin linje. Det är alltid bra att markera vad som är ett svar. Någon gång så ska jag bli lite noggrannare med hur jag redovisar svaren i slutet på varje uppgift. Men det blir inte just nu. Så här får det bli istället. Rama in det och det blir fint. Det var det. Jag får se om det blir en eller två uppgifter till. I så fall ses vi där.